Tja sammans, Jacka här och vi är tillbaka med lite SG. Surfing och virus går, men Mojang slutar fungera och jag fick ominstallera Minecraft och sånt skit. Och jag lägger till servrar och sånt. Ja, men jag är här med en kompis, han är fan för mig nu. Ja, du får presentera dig. Tja sammans, idag kör vi på Sveriges 4 och jag installerar så det blir inte lagga så mycket här. Så. Ja, jag skulle presentera mig och det här är ny början för mig. Och jag och Jack spelar in, vi känner varandra, vi går i samma skola. Ja. Så vi får väl bara gå in i spelet nu. Ja. Let's start to begin. Jag fick en dia. Jag fick iron också. Jag går till. Vart är du? Jag går till den här grusfällan. Okej, jag går dit också då. Jag har ett sten, yes. Okej, trä ägg. Okej, iron. Jag går till grusfällan också. Ja, tryck inte på knappen för jag håller på att ta en kille. Jag fick han, jag fick en diavar, men han hade tagit dian i mitten. Och om ni undrar vilken texturpack det är så vet jag inte, jag fick den bara av Jack. Ja, jag kan se, jag lägger ner den. Och se till att jag subscribe. Och kan jag lägga in den. Jävlar, en kille! Där han har aj. Förlåt! Oh shit! Nej, är det en kille där på taket med sten såhär, där han? Ja, men han får en trä. Eller den här och den här. Och den här. Okej. Okay. Han är upp taket. Han ramlar ner. Akta. Han dog. Ja, vänta. Han får en guldäpple. För att du kanske... Kan jag få lite mat också? Nej, det är en till kille. Där bakom. Ja, vänta. Se han. Bakom dig. Spring. Hej, Jack. Dog du? Nej, spring. Nej, det behövs inte. Okej, kom. Här, åter din guldläpp. Jag äter den nu. Jag lägger flintens stil. Bakom dig. Vi tar den här killen. Inte den. Jävlar, vi aldrig laggar. Min sprint laggar hela tiden. Ja, vi tog han. Eller han tog han. Jag lägger flintens stil. Han brinner. Kom, hjälp mig. Jack, hjälp. Vi tar honom. Han brinner. Kan du ge mig en boost? Men jag är framför dig. Nej. Är jag inte? Och den till kille där. Nej, kom Jack, vi sticker. Kom Jack. Vi flyr. Här får du järnbyxor. Jaha, okej. Ja. Då kan du få mina tjej. Ja. Så tänkte jag. Så. Så. Oj, killar! Bra Jack. Ja, det var du. Okej, ge mig lite boost. Boost? Men jag är framför dig. Okej, då ger jag dig boost. Och jag shit, han ramlade ner. Bra, vi tog han. Jag får en stensvärd om han hade den. Han hade ingen stensvärd. Okej, vart gick den där? Och vill du ha? Ja, du har den. Jag har stensvärd. Okej, vänta, jag ska slänga lite. Jag har två irons, så kan du få en iron här för du är inte så grym armor. Skämta, jag har nästan fullt iron armor. Har du? Ja, titta, jag har iron helmet, iron leggings, iron boots och leather armor. Ja, men okej, då kan jag ha iron här. Kom, jag vet en jättegrym kista här. Okej. Under tunneln tog aldrig någon den. Nej, eller den där killen vi jagade. Ja, men han tog aldrig, han vi dödade. Just det. Det här kanske inte är något tomt. Ja, här låg tomt. Och det var säkert killen. Ska vi... vi testar gå ner här i tunneln, eller? Ja. Jag tror jag ska... Kommer ni? Mm. Den var tagen. Kom, vi sticker. Kom. Här. Jack. Vi sticker här då. Ja, den är öppen. Kom, jag sticker.
Vi behöver ju mat. Nej, jag har. Kom då. Ja, nu kan vi gå till den ställen. Eller jag ska bara fixa lite. Synd att det inte finns... Jo, nej, det finns inte Optifine till den här. Bakom dig, bakom dig! Åh, han... Han har inte... då tog han två. Jag tog han, kom. Vad var dina byxor? Du tog eller? Du har inte dem. Jo, jag har en byxor. Alltså, de ser så failiga ut på den här textureverken. Jag tycker de ser asbra ut. Alltså, det är mer att det ska vara så här. Ja, men alltså, bakom dig ser jag inte det. För jag ser bara dina byxor då. Eller din skin bakom dig. Mm. Det var så coolt. Jag trodde inte att jag inte hade... Det här är så verkligt. Ja, för det här är verkligt. Alltså, det är inte verkligt, men alltså, det är häftigt. Oh, där uppe finns det någon. Jag har lagg så jag kan se den. Jag ser den också. Okej, han gick in där i grottan. Jag vet. Det var där det finns asgrymma kistor, men inte i den. Inte i den ställen. Fast uppe, man kan parkour upp för grottan. Jag kom hit. Jag går upp här. Nej, jag kommer inte klara det. Jag går hit här. Jag går upp nu. Han hade bara läderarmar. Oj, du kom ju före mig nästan. Shit, och sen klarade du den också. Du kom ju från före. Jag bara, du kom ju före mig nästan. Han är där. Han skiftar, Jack. Han skiftar. Jag kan få pil på mig. Nej. Du stannar, han kan kryffa ner dig. Jag ser till. Och han kommer till dig, tror jag. Han tar nog backstab. Nej, han tar backstab! Han tar backstab! Jag ser han. Ser han? Jag tror inte han gör det. Han är där uppe. Jag såg han. Jag dödade han. Han hade en diamond. Jag sa, jag var ovanför dig, titta. Tja, jag typ går runt här. Kom, han tog... Gå in i den kistan om den finns. Eller ramlar ner. Ja, fast vi måste ta den för det finns en tier 2 där. Jag vet. Man kan alltid sända den här djungeln. Ja. Okej. Jag kom upp. Oh, det fanns ganska bra. Oh, Jan! Okej, du kan få. Vi kommer få full iron. Okej, här får Jan. Eller här. Så. Och har du Jan igen? Eller du kan få min järnkistbit, för då kan jag, okej, jag får känget då. Ja. För du rekordar, för du har en rekordar. För det, så du får bästa grejerna. Och jag kan dia så här får du mitt iron. Vänta, kan jag få lite, ja. Kan jag få, vet du, ja, lite mat? Ja, kan du. Så. Jag lägger in lite grejer om du behöver här inne. Ja. Och jag har pilbåge. Har du pilar? Jag har 10 pilar. Jag har det där. Jag fjädrar, det kan man göra pilar. Ja. Har du flinta? Jag har en flinta till om du inte har den. Eller, för jag hade två fast en var helt slöst. Ta tillbaka den, jag har den två. Jag är en kille här, vi går och tar den. Vart då? Här nere, han gick, du vet där nere. Ja, jag ser. Jag ser hans namn alltså, inte han. Han gick in här. Ja, jag ser. Shit. Jag använder en fiskespann nu. Okej, jag fintar om man lite så här. Försök fiska ner den därifrån. Okej, han är död. Han dog. Jävlar vad saker flög iväg. Jag vet. Åh, det var bara iron igen. Ja, vänta, han hade pilbåge. Jag har en pilbåge till dig. Ja, men jag har den här. Ja. Kan jag få 5 pilar då? Ja. Här. Vänta, jag ska bara droppa. Slängde dem framför mig här. Ser du dem? Okej. Så jag går och gör en dia så här. Följer efter. Följer man? Ja. Här ligger den. Så kolla, det är så coolt här. Min hjälm. Check. Så jag allt jag behöver nu typ. Ska vi en refill snart? Vänta, ska kolla. Det är nog inte blir det. / info. Okej, det börjar refill börjar om 4 minuter. Så vi drar vi campar med i spawn då. Ja.
Nej, vi kampar, vi letar efter andra. Ja, fast de kanske är mitt då. Så vi drar lite och tittar på. För jag vill ha refill, så att jag kanske får två diamonds. Så kan vi båda ha två diamonds här. Men om jag får tre, då kommer jag göra en yxa. För yxa kan ta mycket ibland. Okej, det är bara tre till. Vad hände? Asch. Det är kille där borta, någonstans. Ditåt. Du, jag råkar, vad heter det? Du, jag råkar stänga av mitt program, men nu satt jag på den igen. Så det kanske blir två delar för mig. För jag råkar stänga av den. Ja, men du kan ju bara klippa ihop den på Windows Live Movie Maker. Ja? Ja, du kan ju klippa ihop vad som helst. Okej, kan du visa hur man gör, va? Det blir väl lite svårt. Ja, men aha, det behövs inte visa. Det blir refill om 3 minuter. Eller vi går ut och letar först. Eller, men det var några här, för en dog här. Det betyder att någon är där borta, eller hur? Kom det någon blixt där, eller? Ja, det var någon som dog här borta. Det kom en blixt. Då skulle vi ha gått dit för länge sen. Jag lagar en fin stil nu. Synd att det inte... Ja, det är rå. Ja, fan. Titta om jag ser någon. Alltså, synd att att jag inte har Optifine. Jag borde fixa det. Ja, men alltså det finns inte direkt till den här versionen än. Nej. Var det jag hade det på förra versionen, 1.6.2. Och jag hade ett tag som heter X-Ray. Ja, X-Ray. Ja. Men jag använder inte alltså Optifine, inte mer tag, utan det är... Nej, det är ett mod. Ja. Det får man använda, det är tillåtet på en CSGO. Ja. Ja, det var tom. Jag ser dig. Ah, I can't believe I can fly. Ah! Surprise! Ah. Kan vi gå till mitten? Vänta, jag ska bara... Oj, det är 1 minut kvar till refill. Ja, spring till mitten då. Nej, men alltså, jag vill inte gå ensam. Säg. Var är den flinta? Jag har en flinta. Så måste alla vara online på Skype. Super Game Group. Vad tycker du att det ska heta på YouTube? Du? Ja. Jag vet inte. Jag sopar några. Slump, ett slump. Och det är två stycken där, vi tar dem. De är inte full dia, eller full iron. Kom, vi går och tar på dem. En av Dias värld, kom vi sticker! Shit, jag har förlorat halva hoppet och mer. Shit. Jag åt golden apple. Alltså, jag tar den här, killen. Shit, jag dog. Jag åt ett golden apple. Jag rekordar fortfarande. Jävlar, vilket game. Späcka mig. Ja, jag gör det. Jag är framför dig. Åh, en kille kommer! Bakom dig. Oh, shit, alla 3 timmar, fan, de kommer mot dig. Shit, du är körd. Eller kanske inte. En brinner. Är de bakom mig? Ja, en dog. Ah, killen dödade han. Okej, det blir D-match. Ja, men alltså, jag tror kanske att du klarar det. Om du får ett bättre svärd och får fullt hopp. Jag tror jag kan klara det här. Ja, men... Jag ser seeds på marken. Jag tittar snabbt i... Är det inte, har det blivit refill? Ja, nej, det kommer inte bli refill för att det blir deathmatch. Och det är bra så de inte får bättre grejer. Eller jag kan kolla om det har blivit... Nej, jag förlorar 46. Fan, då var jag inget... Så har jag inget level. Jag kunde tjata med ett svärd. Shit, hur får man level på det här? Jo, nu får vi väl en tjating bottle. Eller så dödar du... Man kan inte få en tjating bottle på det här. Men då dödar du grisar och sånt. Det finns inte grisar på det här. Man kan fiska. Då, det finns.
Du, på det här, på den där 7.0.0, där kan det finnas nya fiskar, lax och nya badgums och nya blommor. Shit. Jack, du ska inte fly, det är då man förlorar. Ja, då hinner de slå dig hur mycket som helst. Kolla, du får mer in mer hit än du förlorar på att vad heter det? Jag skiter hans slag bakom dig. Ser du? Du får mer in mer hit. Bakom dig Jack, bakom dig. Oh, han har inte slår. Bakom dig Jack. Jävlar, du får ta dem. Fan. Spring upp för trappan, det går asnabbt. Nej, fan. Det var nära att ta den här killen som heter Tyrke. Vänta, Tyrke? Ja. Jag känner. Jag slutar i rekorden nu. Vi lägger inte upp den. Jag känner han, Tyrke. Men varför dör han dig då? Kollar du på? Jag tror det han. Ser du vad jag skriver? Mm. Ja. Skriv det nu för att han kunde inte se det förut. Okej, ja, nu är det allt för dig. Ja, sen så vidare. Tja!